Ja, vad roligt att vara här. Tack så mycket för att vi får vara en del av den här dagen, för att vi får vara med och inleda tillsammans med er. Och om ni tar med er någonting från den här delen, det här passet, så hoppas jag att det är det mänskliga perspektivet. Att det gör vi för användare, för våra kunder. Och kunder är människor. Och människor är, hör och häpna, olika behov, olika förutsättningar. Och i det här så finns det ju då lite grann av ett inbyggt grunddilemma om vi vill ha en enkel väg, om vi vill hitta en gyllene medelväg eller göra något som funkar för alla. Den mänskliga mångfalden, ni vet. Så att vi finns här som en röst från de som inte är här, användarna, människorna, och som vi jobbar väldigt nära. Så att är det någonting ni tar med er, glöm inte att det finns en människa bakom varje liten programmering och liten knapp och liten anpassning som också ska kunna använda det här. Fundera på om det fungerar för den här personen. Ja, jag heter Cecilia Backentorn och jag är projektledare för ett arvsfondsprojekt som heter Konsumenträtt för alla. Jag och min kollega Maria Wisell, som ni snart ska få träffa, som är erfaren konsumentvägledare. Vi jobbar på Sveriges konsumenter. Och bara för er som inte har hört talas om Sveriges konsumenter, vi är en paraplyorganisation som driver konsumentfrågor och är den oberoende konsumentrösten kan man säga i Sverige, men även internationellt och på EU-nivå. Och vi har 20 medlemsorganisationer, mycket nätverk med bland annat pensionärsorganisationerna, funktionshinderorganisationer, intresseorganisationer för livsmedel, djurrättsfrågor, men även stora sammanhang som Hyresgästföreningen, LO och annat. Så att hos oss så samlas en väldigt stor del av sårbara och utsatta konsument- och kundgrupper. Och det är deras röster som vi lyssnar till och försöker ha en dialog tillsammans med marknaden på olika sätt inom olika områden för att det ska bli schysst och bra för alla att vara kunder och konsumenter helt enkelt. Så vad kan vi säga om det som vi gör nu då? Och vi driver det här... jag ska säga en sak. Känner ni till tidningen Råd och Rön? Ja, men det är klart ni gör. Ingen känner till Sveriges konsumenter, men alla känner till Råd och Rön. Vi kom ut med senaste numret här under påsken när vi berättade om att ekoäggen inte är så eko-reko som man kanske hade hoppats på tyvärr. Vi äger Råd och Rön så att vi har en stark koppling och den typen av undersökningar är viktiga för oss. Att man som konsument kan gå någonstans med oberoende information och fatta egna medvetna beslut helt enkelt. Och så är det är viktigt i de här sammanhangen också. Så att, vad är det jag och Maria gör? Vi har en kollega till som också är konsumentvägledare och ett helt gäng på Sveriges konsumenter som är engagerade i det här projektet. Syftet är att tillgängliggöra och öka kunskapen om konsumenträtt. Ganska tråkigt ord, ingen som riktigt känner till. Men extremt viktigt. Så att vad vi försöker göra det är att förenkla med nytt material, med videos, med lättläst, med kortare videos, filmer, så att fler ska kunna ta till sig sina rättigheter om vad som faktiskt gäller. Vad gäller när det blir knas med ett avtal? Vad gäller? Vad är det jag har skrivit på? Hur kan jag få rätt? När är jag själv skyldig att ta reda på vad som har hänt eller inte har hänt? Och det kommer Maria berätta mer om längre fram. För att vi har då individuell rådgivning, vi utbildar, vi tar fram material som är öppet att använda för alla. Vi lämnar med en webbsida sen för att vi vill verkligen puffa för att se oss som ett nätverk där en stor del av utsatta målgrupper landar. Och det finns liksom en skattkista för er om ni vill förstå kundernas behov och höra konkreta röster. Kanske få dela referensgrupper, referenspersoner, personer med funktionsnedsättning, äldre. Vi kommer ge en hel del exempel
från vad kunderna faktiskt säger, i det här fallet om banktjänster. Och då tänkte jag lämna över till dig, Maria, för vad säger de i den vägledning som vi har och som ingår som en del i vårt projekt där vi möter framförallt äldre? Ska du få berätta om det? Ja, då ska jag berätta en röster från verkligheten. Och det handlar ju då dels de som kommer till vår vägledning, men också de vi träffar i våra möten, pensionärsorganisationer och våra andra medlemsorganisationer. Jag blev själv lite förvånad för att när vi hade vår första enkätundersökning så var det ju flera som vittnade om att det var så väldigt bekvämt och snabbt att sitta hemma vid datorn att göra sina ärenden. Oavsett som på bilden här att man sitter vid datorn och handlar någonting eller man ska uträtta sina bankärenden. Jag hade förväntat mig att fler skulle tycka att det var besvärligt, men så var det inte, utan man var väldigt glad för att man hade den möjligheten. För alla funkar det inte att gå ner till banken. Man kan ha olika former av bekymmer för att ta sig ut. Men om jag ska liksom sammanfatta lite grann vad de berättar för oss, alltså så är det så att de nuvarande banktjänsterna, för många så är de svåra och de ökar en känsla av otrygghet. Det kan man väl sammanfatta det som. Det är visserligen snabbt och bekvämt, men det är en väldigt stor risk att man gör fel. Och det är också en risk att man blir lurad. Både en känsla men också en realitet. Det är också dyrt att skaffa utrustning för att kunna göra sina, i det här sammanhanget, då, banktjänster digitalt. Alla har inte möjlighet att köpa mobiltelefoner med de funktioner som behövs. Man ska ha mobila bredband, man kanske ska ha en dator för man klarar inte av att sitta och jobba vid en liten mobiltelefon. Så det är många som känner sig uteslutna från de digitala tjänsterna. Man berättar för oss att man har väldigt svårt att läsa, särskilt om man då har banken i telefonen. Det är liten text, det är långa meningar, det är otydliga kommandon, det är svårt att hitta det man söker och det är svårt att se var pengarna försvinner någonstans. De bara försvinner till ett nummer. Man ser inte alltid vem det är som är mottagare. Och sen är ju alla bankappar olika. Det är inte ovanligt att vi har flera olika banker i telefonen. Och de är inte likadana, de här apparna. Där önskar ju många att det hade varit mer lika i de apparna som finns. Och sen följer ju inte fingrarna med. Många blir naturligt stelare och klumpigare när man blir äldre. Vi har Reumatikerförbundet som en av våra medlemsorganisationer där man i tidig ålder kan ha svårt att hantera det här med knapptryckningar. Det är jobbigt att utvecklingen går så snabbt. Tjänsterna förändrar sig. Funktionerna och utseende i apparna ändrar sig fast man tycker att nu har jag fått kläm på det, nu fungerar det. Ja, men då är det någonting som ska ändras. Eller så är det någonting som har med uppdateringar att göra som gör att min enhet är för gammal. Jag måste skaffa mig någonting nytt. Och sen att pengarna försvinner väldigt snabbt från kontot. Så fort man har signerat så är de borta. Där är det ju många konsumenter som hade önskat att det var en lite mer fördröjning. Att det default är så att inte pengarna försvinner från mitt konto så snabbt. Utan att jag i så fall ska kunna ställa in det om jag vill ha en snabb överföring. Och sen är det då det här att många personer exkluderas ju på grund av att man inte har de ekonomiska resurserna som det handlar om. Och sen kan det ju också vara så att man är väldigt digital och man handlar mycket på nätet, man är mycket ute på nätet, men det blir ändå svårare att lära om när det sker förändringar hela tiden. Och det här är då röster som jag har samlat ihop lite grann. Det är svårigheter med bank-ID och risken att man blir av med sitt konto på grund av den här kännedomsblanketten som vi ska fylla i. Det är ju en skyldighet vi har som bankkunder att med jämna mellanrum
fylla i den här kundkännedomsblanketten. Det är många av våra konsumenter som inte förstår hur viktigt det är att fylla i den här kännedomsblanketten eller som inte klarar av att göra det. Och har du blivit av med ditt konto så kan det vara väldigt svårt att få ett nytt. Och sen att man inte kan lämna skriftliga meddelanden till sin bank längre, varken via mejl eller brev. Allt går via chatt på webben. Och jag som konsument behöver prata med någon. För hur bra de här chattfunktionerna eller AI än är så kan de inte förklara för mig som konsument hur eller varför jag måste göra på ett visst sätt. Och ringer jag till kundtjänst, ja då kan det ju vara 100 personer som väntar i kundtjänst. Och det finns ju ingen annan väg liksom, än att sitta då i den här jättelånga telefonkön. Och sen uppdateras de här webbplatserna eller apparna och då blir det besvärligt för många. Det finns en stor risk då att man som kund känner sig marginaliserad. Alltså det är en otillräcklig design. Ibland undrar man om det är något designknep att det är väldigt lätt att komma in på saker och ting men det är väldigt svårt att komma ur. Designen är ju att vi ska bli fångade av det vi är inne i. Och det är något som är ett bekymmer för jättemånga. Att otydliga, inte anpassade manualer och den här rädslan för att bli bedragen och avlurad bank-ID eller PIN-koder. Och man ser ju väldigt stora annonspelare på stan att nu måste du agera för att du inte ska bli lurad. När det istället borde vara så att säkerheten självklart borde vara sådan att jag inte blir lurad. För hur mycket annonskampanjer vi än har på stan så hjälper det inte när någon ringer och säger att dina pengar är på väg att försvinna men jag ska hjälpa dig. Då fattar man förtroende för den bedragaren som sen lurar en. Så det räcker inte med de här annonskampanjerna. Det måste finnas en mycket större säkerhet. Men den får då inte ske på bekostnad av tillgängligheten. Där måste ni som jobbar med de här frågorna se till att hög säkerhet och hög tillgänglighet från början. Inte att man gör hög säkerhet och sen anpassar den utan man måste jobba på båda planen samtidigt. Och det här är sammanfattande då vad som är viktigt att tänka på utifrån de erfarenheter vi får från konsumenterna. Det måste finnas alternativ till de digitala kanalerna. Det måste finnas en lagstiftning som skyddar mig som konsument. Det kan inte bara hänga på att jag ska vara försiktig. Naturligtvis ska jag vara försiktig, men det måste också finnas ett ansvar hos banken. Och sen högsta säkerhet från början, men inte på bekostnad av tillgängligheten. Och då att man från början har en hög säkerhet som jag som konsument låser upp om jag behöver flytta pengar snabbare eller ett större belopp eller till konton som inte jag har lagt in i förväg. Det är någonting som konsumenterna efterfrågar. Ska vi se. Vi ska avsluta med några röster till och jag vill tipsa om det här. En av våra partners i projektet är PRO. PRO har ett eget arvsfondsprojekt som heter Digisen. Där har man 2022 gjort en undersökning på 15 000 medlemmar. Man har 9 000 frisvar. Det är en helt fantastisk bas för att höra vad användare tycker. Det handlar om hur äldre använder internet. Så använder äldre internet. Där man har testat ett antal webbsidor och vanliga appar. Det här ligger öppet på deras webbplats och jag kan varmt rekommendera att gå in och titta. Det finns flera undersökningar. De har även gjort en prototyp när det gäller banktjänster, bankappar och så. Så att det finns jättemycket bra inspiration att hämta här. Några saker som personer har sagt som rör just banktjänster handlar lite grann om rädslan och attityden som Maria var inne på. Man fick en kommentar från banken när man hade blivit lurad på 25 000 att det var ju dumt gjort att lämna ut de där uppgifterna. Man kan se bland de här svaren att det finns en känsla av marginalisering och att kanske inte en jättebra attityd alla gånger från bankerna och från andra aktörer också. Det handlar inte bara om bankerna.
Betalar man med e-faktura och så vidare, men drar för något annat, så blir det långa sifferkoder och där blir det lätt fel när man ska göra saker manuellt. Sitter man med en gammal webbläsare för att man inte har råd att uppgradera, då fungerar inte datorn och då får man ju ta paddan och då kan man helt plötsligt inte skriva ut. Ja, ni förstår, det finns en hel del praktiska dilemman. Men jag vill verkligen rekommendera den här sidan, för jag tror att det finns oerhört mycket bra för er att kika på. Vi finns också som bollplank. Och återigen, tänk på att användarna, det är era kunder, det är människor. Man vill ju ha nöjda och glada kunder. Och vi är helt säkra på att ni jobbar superbra med det här. Men det kommer krävas lite extra för oss om alla ska med, om vi ska göra saker som funkar för alla. Och det kommer Tor och Emelie berätta lite mer om. Varmt välkomna att höra av er. Vi ser oss som ett bollplank. Och tack för att vi fick vara med.